Nu säger vi välkommen till Kristoffer som har med sig GPSen som löser problemet med att man inte ser vägen när man tittar på kartan. Ja, det stämmer. Det är alltså en Travel Pilot och den här är den lite lägre modellen, heter 500 då, från företaget Blaupunkt. Som jag fick knippa med bilstereos framförallt. Ja, jo, de tillverkar ju även bilstereos så det är inte så konstigt. Kanske. Men de gör ju även navigatorer. Och det de har gjort här är att de har ett nytt system för det här, som innebär att man har en kamera på baksidan av GPSen. Och så, ja, man ställer in den efter horisonten så kan man se vägen samtidigt som man tittar på kartan. Ja, det är väldigt intressant det här med videonavigering. Hur funkar själva tekniken? Alltså en kamera på baksidan. Ja, och sen så ser du bilden i GPSen så du ser alltså vägen framför dig. Sen så kommer upp pilar och så vidare på vägen som visar vart du ska svänga. Och det här kanske låter lite snurrigt men det är ganska smart ur säkerhetssynpunkt att du behöver, så jag behöver inte titta ut genom fönstret. Du ser ju fortfarande vägen då. Man ska ju då kanske inte köra hela tiden och titta på GPS. Men funkar kameran bra även i högre hastigheter eller? Ja, nu ska man inte köra över 110 km i timmen på de allra flesta vägarna så att, även om den här är tysk. Men ja, det funkar utmärkt faktiskt. Dock kanske inte om man kör 110 in i en stad där det flimrar och sånt, men det hoppas jag inte du gör. Nej, inte så vanligt. Hur funkar den att använda då? Blir det lättare att navigera? Inne i städer upplever jag det som att det är ganska lätt. För att jag tycker att ibland kan det bli förvirrande när man kör efter att den säger sväng vänster och sen så är det inte, vet man inte riktigt vilket vänster som menar. Så... Nej, men det kan finnas flera vänster eller höger faktiskt. Och då är det ganska skönt att få en pil som pekar på den bilden du, på det du ser framför dig. Och där tycker jag det fungerar bra. Mm. Nej, så det är städer menar man har mest nytta av själva videonavigeringen? Jag tycker det fungerar bäst där. Jag vet att du inte gillade röstnavigeringen särskilt mycket. Alltså, det var inget fel på själva rösten, men däremot de instruktioner som ges i den här tycker jag var lite förvirrade ibland. Min favorit är om 800 meter, fortsätt att följa vägen. Det är så här, eller förbered dig på att fortsätta följa vägen. Det behöver inte jag veta, jag vill veta vart det ska åka. Hur pass lättinställd är den? För det är ju problem tycker jag med många GPS att man ska hålla och blippa så mycket. Ja, jag tycker den var väldigt lätt att ställa in faktiskt. Och framförallt så fungerar röstinställningen ganska bra. Så man trycker en gång och så ger man den sifferkommandon ur en meny. Då, och då behöver man inte titta så mycket på den, så att man kan säga åt den vad den ska göra istället. Och det fungerar bra. Mm. Plus och minus på produkten. Plus är ju den här videonavigeringen då, att det fungerar bra. Det är en bra säkerhetsgrej helt enkelt. Minus är väl då de här något förvirrade sakerna som dyker upp. Och det drar väl då ner säkerhetsaspekten igen när man inte börjar tveka vad man ska göra. Så det är ett klart minus. Pris och när kommer den i butik? Den har varit försenad men den ska finnas nu att köpa. Och den kostar ungefär 5 000 kronor så den är lite i överkant. Det tycker du? Ja, nej, men det är lite i övre skiktet. Är det. Men då får man ju också videospelare, man kan koppla telefonen till den. Så den har ju en massa andra funktioner förutom det här. Mm. Och vad får den för betyg då? Det här får 4 globar av 5. Jag tycker det räcker inte hela vägen fram utan då måste de... Men det är Blaupunktsproblem överhuvudtaget det här med den förvirrade. Härligt, men nog om GPSer. Nu vill jag ha en liten kort rapport från mobilmässan i Barcelona. Ja, där nere kan man ju ganska lugnt säga att man kan se vad Apple har gjort för mobilmarknaden, hur mycket de har påverkat nu. Alla telefontillverkare tar bort sina knappar. Det är bara tryckskärmar som gäller och det är bara applikationer och applikationsbutiker som gäller. Så enkelt är det. Det är framtiden för mobiler tydligen. Okej. Tack så jättemycket för det, Kristoffer.